Så, här så ska jag titta på den här uppgiften och jag ska beskriva med mängd operationer och symboler var i figuren de här olika talen ska placeras. 9 tredjedelar, 5 upphöjt till 1 tredjedel och minus 2,5. Och då tittar jag på A-uppgiften här då, 9 stycken tredjedelar. Det här kan skrivas som heltalet 3. Och här då har jag mina tre mängder. Jag har de hela talen. Och de hela talen är en delmängd av de rationella talen, alltså tal som kan skrivas som bråktal. Och de bråktalen, de är en delmängd av de komplexa talen. Och då ser vi här då att 9 tredjedelar, ja det är ju ett helt tal. Så talet 3 finns här inne i Z. Så jag kan skriva så här då att 3, det tillhör Z på det där sättet. Det tillhör de hela talen. Och om jag vill så kan jag ju även säga att det här trean tillhör Q och C. Men jag låter det stå så där och säger bara 3 tillhör de hela talen. För med automatik så tillhör de ju då också de rationella talen och de komplexa talen. Eftersom Z är en delmängd av de rationella talen som är en delmängd av de komplexa talen. Sådär. Men i B då, 5 upphöjt till en tredjedel. 5 upphöjt till en tredjedel, det är ju tredje roten ur 5. Sådär. Och tredje roten ur 5, det är ju ett tal som inte kan skrivas som ett bråktal. Det här är ett irrationellt tal. Ett tal som inte kan skrivas som ett bråktal. Och de brukar man kalla för irrationella tal. Så därför kan inte det här talet 5 upphöjt till en tredjedel tillhöra Q, som är de rationella talen, alltså tal som går att skriva som ett bråk. Så därför så måste det här talet 5 upphöjt till en tredjedel finnas här ute. De tillhör de komplexa talen men tillhör inte Q. Alltså 5 upphöjt till en tredjedel tillhör de komplexa talen, tillhör C men inte Q. På det där sättet. Så. Det här då, C är lika med minus 2,5. Ja, det här är då 2,5. Är det då ett heltal? Nej, det är det inte. Men däremot så kan jag ju skriva talet 2,5 eller minus 2,5 som ett bråktal. Jag kan ju skriva det här som minus och 2,5. Det kan jag skriva som minus 5 halva. Sådär. Så det här är ju inte de hela talen, utan det här minus 5 halva, det är ju någonting som tillhör det här Q, de rationella talen. Så minus 2,5 tillhör Q, de rationella talen, men inte Z. Sådär.